Jag har inte fördomar mot någon, men ärligt talat, om jag hade sagt så, hej, jag har inte aning. Men jag ska, det sjuka är det inte, jag har inte hotat dem. Jag ska visa modell för dressback, kan ni tänka? Jag har hotat dem, jag måste få jobb. Men jag kommer fixa till mitt skägg. Och tänk om jag rättar så, Arne för dressman. Berang, det är nog lite så sexigt ändå. Jag tycker det. För det rimmar med orangutang! Men ingen kunde uttala mitt namn. Så vad hände då? Jag älskar att hänga på fritidsgård. Har ni fritidsgård här? Har ni fritidsgård i Vällinge? Har ni det? Har ni det? Ja. Brukar ni hänga där? Nej, ni är för stora för det, eller? Men vem av er brukar spela pingis när de var yngre eller fortfarande? Vem gillar pingis? Räck upp en hand. Ja, jag håller med. Jag var värsta stjärnan i pingisen. Jag var så... Jag var värsta kinesen. Men jag har märkt att varje gång någon hade namnsdag så blev de bättre än mig. Typ exempelvis min kompis Tyko. Han bara... En dag så kom han med en ny pingisrack i handen. Jag hade ju bara nollstjärniga rack. Ni vet att det finns olika stjärnor på racken. Och han fick en femstjärnig rack, pingisrack, som namnsdag. Så han bara, ska ni gratulera mig? Jag bara, ja, jag har namnsdag idag. Och så kom han med en pingisrack. Så pingisrack är oftast en namnsdagpresent. Det är det man får när man har namnsdag. Och så ni vet, en pingisrack. Och då hade de femstjärniga eller nollstjärniga. Jag bara tänkte, men när fan ska jag ha namnsdag? Och jag kolla. Arne har namnsdag. Tyko har namnsdag. Erik har namnsdag. Bertil har namnsdag. Berang? Nej. Jag har undersökt det här med namnsdag och almanacka. Hur många tror ni heter Tyko i Sverige? 1000. 432. Hur många heter Berang? 1700. Hur många heter Mohammed? 43 000. Men Tyko har namnsdag. Hur många här heter Tyko i Kopenhavn? Hur många har föräldrar som heter Tyko? Eller farfar och farmor eller mormor och morfar? Hur många här känner en Tyko? Och vilken Tyko är det? En polare. Heter han Tyko? Ja. Tyko Gro. Jag tror det fanns en Tyko som är känd Tyko Bra. Och då brukar vissa säga, men du Berang, det är inte svenskt namn. Men Tyko svenskt. Är dansk. Och så sa jag, men Abraham. Ja, men Abraham är svenskt namn, eller hur? Eller är det Abraham svenskt namn? Eller hur? Ja. Ja, nej, det är det inte. Det är semitiskt namn. Judisk, arabisk. Och araberna säger Ibrahim till Abraham. Och de brukar säga de tre stora religionerna, vilket är kristendomen, judendomen och islam. Alla är Abrahams söner, för vi delar en gemensam nämnare och det är Abraham. Som är fadern för alla muslimer, för alla kristna, för alla judar. Det är någonting som ni förmodligen inte har läst än i skolan. Det är det man bör fokusera i religionkunskapen. För det är då man kommer förbi antisemitism och islamofobi. När man får reda på att vi alla kommer från samma källa. Och jag är muslim. Men jag har mer att relatera med kristen gällande Bibeln och historia än exempelvis en buddhist. Även om jag älskar buddhismen och har stor respekt för buddhism. Som religion. Fantastisk religion på många sätt och vis. Så jag börjar känna mig utanför, jag hade inte namnsdag. Arne har namnsdag. Hur många i min ålder heter Arne? Heter någon Arne i er ålder? Nej, det är inte så sexigt, eller hur? Man heter hellre liksom så, Leon, nu för tiden, eller hur? Eller hur? Det är mer normalt. Eller Erik är ganska normalt. Fredrik, eller hur? Det är den normala svenska. Vad heter du? Marcus. Ja, men det är jättenormalt. Marcus, liksom. Vad heter du? Kalle? Ja. Heter du det? Fy fan, heter du Kalle? De kallar det för Nostradam. Jag kunde se att det likte han Kalle Xavier-killen. Han heter Kalle. Det är en på en miljon jag kan gissa rätt. Heter du Kalle? Sjukt. Visst blir ni imponerade, eller? Jag vet vad du tänker. Jag kan läsa dina tankar. Jag vet vad du tänker på. Du bara, fy fan vilken näsa han har. Ska jag börja känna mig utanför? Varför inte jag namnsdag, tänkte jag. Och ärligt talat, man måste ju modernisera almanackan för helvete nu. All respekt till era vänner som heter Tyko, men det är inte så normalt idag. Däremot, det finns många nya svenska namn som är normala. Jag menar Berang, det finns Berang Safari, jag spelar i svenska landslaget. Det finns Berang Kjansa, den av Sveriges bästa journalister. Det finns Berang Miri,
En av Sveriges bästa rappare och skådespelare och ungdomspedagoger som kommer kidnappa varenda av er. Ja. Så du vet, det finns tre berangar som är kända. Jag känner bara en typ som är känd. Och sen har vi Gunde, som också är ett svenskt namn. Jallina. Vi ska återkomma till Gunde lite senare. Alla säger Gunde! Alla säger Gunde! Jag hör inte Gunde! Tjejerna, Gunde! Tjejerna här, de är så, åh, när ska vi sluta? Jag kommer sakna mig. Så grejen var så här att jag kände mig utanför det. Och sen var det Lasermannen. Alla vet vem Lasermannen är, va? Mm. Det fanns ju en gammal Laserman, sen finns det en ny Laserman, eller hur? Den nya Lasermannen har fått sitt namn från gamla Lasermannen som härjade på gator och torg, särskilt i södra Sverige, under början av 90-talet. För exakt 20 år sedan. Och han var en kille som gillade att skjuta alla med 8,6 cm näsa. Så Kalles näsa hade han inte rört. Även om den är faktiskt lite persisk också, den är mycket vacker. Jag får gissa vad du heter. Felicia. Ja. Ja. Anna. Din mamma. Nej, okej. Ni vet vem männa, va? Och Lasermannen, han var ju sån, han sköt på invandrare. Och jag var ju liten. När man är liten, jag visste inte vad rasism var. Eller vad xenofobi betyder. Vet ni vad xenofobi betyder? Det betyder när man inte gillar någon med invandrarbakgrund, exempel xenofobi. Jag visste inte vad dessa begrepp betyder. Jag var bara litet barn, jag ville bara leka mamma, pappa, barn. Alexandra skulle vara mamma. Jag skulle vara pappa och min kompis Sebastian som är 2 år äldre än mig skulle vara mitt barn. Då fattar ni hur bra jag är på att övertyga människor. Jag har en supersperm så jag får barn i förtid. Liksom. Det är du grabbar, det är någonting ni behöver också. Så du vet. Jag liksom känner mig perfekt. Tills jag börjar inse liksom att Lasermannen skjuter människor som enbart liknar min pappa. Oh, vad gott det var. Fy fan. Svårt falafel, jag vet inte varför. Så grejen är det att jag brukade hänga utanför Pressbyrån. Har ni Pressbyrån här i Vällinge? Mm. Nej, det är inte konstigt. Ni är hålla här. Har man inte en Pressbyrå, då är det dåligt. Utanför Pressbyrån så hade de alltid så tidningsartiklar. Det är så rubriker på så senaste Aftonbladet eller Expressen eller Kvällsposten. Och det var liksom alltid en bild på Lasermannens senaste offer under början av 90-talet och alla såg ut så här typ. Stora näsor och håriga. Och så sån här mage som min pappa. Visst är jag vacker på mage? Eller jag får hemliga det, eller? Så fin den är. Är du från Afrika, eller? Ja. Jag ska alltså skåla tröjan sen. Är det Amy Diamond du har på din tröja där? Eller? Vem är det som du har på tröjan? Vem är det? Är han någon modell? Aha, okej. Amy Diamond med andra ord. I alla fall. Det skojar jag. Så du vet, jag bara tänker, varför skjuter Lasermannen enbart folk som liknar min pappa? För så här såg min pappa ut. Varför skjuter Lasermannen enbart folk som liknar min pappa? Jag satt och funderade. Jag bara, varför? Och jag ställde min pappa den frågan. Bara, pappa. Varför skjuter Lasermannen enbart folk som liknar dig? Kolla pappa, du liknar honom. Och min pappa bara, fy fan, jag liknar inte honom. Men min pappa, han försökte bagatellisera det hela. Vet ni vad bagatellisera betyder? Ja. Ja, du vet. Vad betyder det? Förklara allting i små saker. Ja, exakt. Fan, du är så geni. Är du så nyfiken?